vår största och bästa julkalender som väger hela 640 gram. Som är fylld med olika smaker så att din kanin får sin favorit. En bit varje dag fram till julafton. Det är klart att din kanin också ska ha det mysigt. En liten sån här knapp gör att du kan hänga den på väggen så att inga tassar når. Den är också spannmålsfri, vilket gör att alla kaniner tål den mer än vanligt.